tittat typ när mina ettor och tvåor och treor har gjort det här, så är det en del som har väldigt svårt att springa rakt. Utan man springer lite så här och sen blir det så här. Då blir det ju inte 60 meter, då kanske det blir 80 meter man springer. Så se till och håll en rak linje. Fäst blicken så ni springer rakt. När man springer snabbt springer vi på tårna. Så jag vill ju inte se någon som kommer lufsande så här på häran och ska springa till tårkastet. Utan man ska upp på tårna för då är man alert. Steget så ska knäna lyftas upp lite. Så man springer inte så här. Utan vi tar ordentliga kliv och det får man om man lyfter upp knäna. De här kompisarna, armarna, är viktiga när vi springer. De ska hela tiden gå så här och dra mig rakt mot mållinjen. Så armarna ska gå så här och det ska vara starka armar, inte några slappa armar. Titta nu. De går så. Jag lovar att om jag skulle filma Elin i sprang så skulle hälften springa så här. Armarna skulle gå så här tvärs över. Och då åker det en massa kraft åt sidorna. Men vi vill ju komma fort till målet. All kraft framåt. Alltså ska armarna gå fram. Så när man börjar springa så kommer man se lite tokig ut. För det kommer se ut så här. Men sen när man ökar fart så ser man att ja, det där kanske är en bra teknik. Så det vill jag att ni ska tänka på. Springa på tårna. Upp med knäna. Armarna, fäst blicken så du springer upp. Yes.